Sista rapportrycket, en stark konsument och konjunkturen. Vart är vi på väg? Rakt in i dagens börslunch. Varmt välkomna. Kunde man ju rakt in i börslunch. Börsen är inte rakt ner, men ner 0,2%. Det är väl ganska måttligt. Charlotta Faxén, aktieansvar, Peter Lagerlöf, Lannebo, höll jag på att säga. Eller det säger man ju. Men man säger inte man säger Lannebo. Det bör man säga. För det är det heter. Roligt att ni är här, tycker jag. Tack. Vad ska vi prata om idag? Ja, det är ju gott och blandat. Jag funderar på om vi bara ska direkt kasta oss in i dagens riktiga rusare. Silex har kommit till börsen, var ju uppe i över 210 kronor. Det finns diskussioner om tilldelning. Vad tycker ni om den här noteringen? Det gick ju väldigt fort framför allt. Det tog inte lång tid innan det kom prospekt och det var ankarinvesterare och så. Så att jag tror faktiskt att många, inklusive mig, inte riktigt han tittar riktigt på det. Men sen så kände man ju att det där kommer bli riktigt tajt också. Och man kommer antagligen bli nollad. Så att jag släppte det där ganska fort också. Fort upp gick det också, upp 100% nästan. Absolut, och det är klart att när man gör en emission, eller en ny emission, eller en börsintroduktion, så finns det en köpare och så finns det säljare. Och säljare vill ha bra betalt och köparna vill köpa så billigt som möjligt. Och det är väl kanske inte ett hälsotecken när en aktie som då prisas första noteringen nästan upp 100%. Så då har ju någonting blivit fel i processen, eller så kanske det här man önskat en riktig rivstart på det hela då. Men som säljare så skulle man nog vara lite missnöjd då, med tanke på att man skulle kunna ha sålt det för dubbelt så mycket pengar än vad man faktiskt gjorde. Men rådgivarna är jätteglada för det här. Man vill ju ha en riktig banger. Ja, men så här tror jag. Jag tror att en rådgivare vill ha en rimligt positiv utveckling. För det är samma sak här. Om man har rådgett säljarna att sälja någonting för 81 kronor var det här fallet, och sen så visar sig att köparna vill betala dubbelt så mycket. Har man gjort verkligen en korrekt prissättning av det här bolaget då? Så att det är många aspekter på börsintroduktionen, men här tror jag det här är lite för stort för att det ska vara hälsosamt. Sedan så tror jag att rådgivarna kanske är glada, men sedan så tror jag att det är ganska många lite deppiga mäklare som får ringa runt till alla kunder och säga men tyvärr ni har fått noll i den här aktien som går upp 100%. Så det kan nog vara lite så här sura miner på stan som mäklarna får ta då. Det ser man inte minst också på Twitter. Det är många som kanske inte ens sitter och ringer runt eller får samtal från mäklaren som inte har fått tilldelning. Hade det också kunnat stabiliseras med ett högre noteringspris? Ja. Sannolikt. Kanske inte i det här fallet, jag vet inte. Men det blir lite konstigt tycker jag att man har, här kommer prospektet ut till den här intressanta börsintroduktionen. 75% av aktierna redan tecknade. Jaha, då ska vi andra slåss om 25%. Om man inte har varit med från början då och signalerat ett starkt intresse. Det blir också lite, tycker jag vet inte, jag förstår varför man gör det, men i det här fallet så blev det ju att det blev faktiskt en väldigt knapphetsprissättning på de här. Inte det enda som händer idag, det är ju många bolag som har rapporterat, men vi har också Silex, precis. Förlåt. Vi har också varit på Nasdaq, Gabriel. Exakt, och pratat med Silex, börsnykomlingen. Så här lät det. Det är en stor milestone. Det var 26 år sedan jag startade Silex. Så många år och kämpat mycket. Hållit fokus, men nu är jag här 26 år senare. En del av pengarna ni får ska gå till fortsatt satsning i USA. Kan du berätta mer om vad ni vill göra och vilken tidsplan? Vi har ju 55% av våra kunder i USA idag. Men vår fabrik ligger i Sverige. Så det finns ett intresse och ett tryck av att vi ska ha en fabrik i USA också, nära kunderna. Så där ska vi hålla på och köpa upp en fabrik just nu. Håller på och köper upp en fabrik just nu. Några tankar där, eller ska vi gå vidare till dagens andra? Nej, men jag hoppas ju verkligen att den här affären går igenom nu, för det är ju liksom därför man gör den här emissionen, för att det kinesiska ägandet i bolaget ska minska, och det är ju därför de här säljer ner, för att man ska kunna gå in på den amerikanska marknaden. Så att nu hoppas man väl då att amerikanska myndigheter godkänner att man etablerar en fabrik i USA, annars faller ju kriset lite. Men är det någonting i den här börsen så är det väl att när det gäller heta sektorer så kan vi köpa sådana förhoppningar och liksom hoppa lite grann i antagandena.
Jo, men så är det ju säkert. På tal om heta sektorer. Harvia rapporterar ju idag. Oren göteborgare i mig alltså. Nej, men, och jag brukar ju skoja om att Harvia harvar på. Men bara senaste minuterna så har aktien stuckit iväg och är nu upp över 13%. Glödhet. Ja. Svettigt här inne nu. Nej, men jag tror att man ska inte dra för stora växlar på att den är upp 13% idag. För jag tror att den var ner 13% på förra rapporten. Så att den här aktiekursen reagerar jättemycket på de här bolagsrapporterna. Det ska man ju ha med sig. Men det är ju alltid roligt som aktieägare när det är upp 13% än när det är ner. Men jag tycker mer att man ska kolla på utvecklingen över tid och de har ju en relativt stor verksamhet i USA också. Man har ju pratat mycket om amerikanska konsumenter, men de växte ju bra i USA trots ganska tuffa jämförelsetal. Så att en del konsumenter lever i alla fall. Lever och basta. Ja. Har du någon basta-reflektion? Jag har ägt Harvia. När jag och Lotta förvaltade tillsammans en gång i tiden, då hade vi Harvia. Men alltså topline-försäljningen har inte varit något problem i bolaget. Det har hela tiden vuxit starkt. Så att det är ju en trend förstås och de gör det väldigt bra. De gör det med hög lönsamhet. Sen har de under en period haft lite problem att hålla marginalen i USA. Det var det som gjorde att aktien har gått ner. Det är inte så att försäljningen har varit något problem. Så att, men nu så var båda delarna, både försäljning och vinstmarginal åt rätt håll. Så att det gav väl skäl till att det var en positiv reaktion tycker jag. Ja, men de har ju haft lite tur i det här också med tullarna, för de gjorde ett förvärv för några år sedan av ett företag som heter Almost Heaven som tillverkade bastu där. Så att de har ju produktion i USA också, vilket gör att de har inte lika mycket tullproblem som en del av deras konkurrenter har, vilket gör att de kanske enklare kan behålla lönsamheten och prisbilden relativt dem då. Fortfarande ner 5% på året, men temperaturen har ju skruvats upp. Men apropå bolag som ni har tittat på och kanske ägt när ni förvaltade tillsammans. Intrum meddelar ju idag att man tar in 7,5 miljard. Aktien, 22 grader kallt i den aktien, eller? ja det var i alla fall vad den var tidigare. Nu är den bara ner 19%, så att raset det har mildrats lite grann. Men vad säger ni om det här? Jag känner, alltså det har ju varit en lång utförslöpa i Intrum och om jag nu minns det hela rätt så började det med ett förvärv, ett sammanslagning med Lindorff, norska bolaget då. Och efter det så gjorde man en stor affär i Italien. Nu är det väldigt förenklat här då. Men sen dess egentligen har det varit hela tiden besvikelser och sen så har man då fått problem med hela tiden en svag balansräkning som man gjorde väl någon form av omstrukturering av utestående obligationer förra året. Och nu så stärker man upp ytterligare en gång då med en nyemission då. Men det känns ju inte som att man riktigt har... Ja, verksamheten går faktiskt ganska knackigt så att problemen lär väl finnas kvar även framöver. Även jag. om man får ner skuldsättningen. Ja, man känns inte att, för min del känns man inte jättesugen att kasta sig över aktien nu, utan det är nog fortsatt ett väldigt, så säger man, tuff utveckling för bolaget. Jag har lärt mig att man ska köpa på sista nyemissionen. Det här är ju åtminstone den andra liksom räddningsaktionen, omstruktureringen i Intrum. Någon reflektion på hur långt man kommer i skuld? Men man tar ju ner skuldsättningen till 4 gånger. Håller ju på, eller jag höll på med, men du håller fortfarande på med räntemarknaden och företagsobligationer. Men för många år sedan lånade man ju gärna ut pengar till Intrum för de hade en stark balansräkning och bra kassaflöden och så. Men ratingen på deras företagsobligationer, det har ju nästan gått till alltså, det som är under high yield, nästan till junk bond. Så att man gör ju säkert det här dels för att stärka balansräkningen men för att även då kunna höja kreditbetyget. Men de kommer ju ändå ha 4 gånger skuldsättningen i det där. Så det hamnar väl på en kreditrating på B eller någonting, vilket också är ju som en high yield. Så att man får ju väldigt bra avkastning på räntemarknaden om man vågar låna ut pengar till dem. Man kan väl säga att mattan rycktes undan fötterna för Intrum-aktien lite grann idag, men Rugvistas aktie, hur går den? Jag kan inte låta bli att låta sig börja. Rugvista är upp 1% på en börs som är lite Ingen svår. flygande Nej, matta. men just i det här fallet så kan man säga att de hade ju väldigt bra tillväxt. De behöll sina bruttomarginaler. Sedan var ju resultatet lite sämre än förväntat för att man tar på sig ganska mycket mer marknadsföringskostnader
Men det kanske man mer ska se som en investering än en kostnad egentligen. Men här handlar det nog också om att rapportera lite på rätt dag. För jag tror att om man hade rapporterat det här resultatet förra veckan när marknaden var lite mer orolig, då hade nog aktien kunnat gå ner ganska mycket. Jag äger den. Ja, jag äger den också i Nordenfonden och det som är intressant är att både Harvia och Rugvista hade försäljningstillväxt på 13%. Ja. Så det är dagens magiska siffra. Och indikerar väl någonting om, tycker jag också, kanske generellt att konsumtionen har nog ändå utvecklats bättre än vad man skulle kunna tro, givet alla braskande rubriker och oljepriser och så vidare. Ja, det som var lite intressant i Rugvista också tyckte jag, att det som de skrev i rapporten var att försäljningen av utomhusmattor var oväntat stark på grund av den kalla, trots liksom den kalla vintern och den så här kalla säsongen. Och det har man ju hört rent tvärtom i många andra bolag som har drabbats väldigt hårt av det här kylslagna vädret under första kvartalet. Men jag tycker också att det är spännande för vi ser ju en stark trend i detaljhandeln där då, samtidigt som vi pratar mycket om hur svensk ekonomi mår och liksom allt som händer. Får jag bråka lite med Peter? Jag tycker RVR, vi har ju sett, det har inte varit entydigt starka konsumentrapporter. Nej, men det här är detaljhandelsförsäljningen i volym i Sverige. Det här då. Och många av de här bolagen vi pratar om säljer ju inte bara i Sverige utan de har en bredare exponering och det gäller Bragvista också för den delen. Då. Men det här tycker grafen är rätt intressant. Då. Den visar den otroliga piken i försäljningen under pandemin när vi hemestrade och byggde altaner som man brukar säga. Och sen ser vi räntehöjningar, inflationschocken, då gick det ner 10% ungefär och sen har det som knatat tillbaka. Sen hackar det lite grann för det kan bero på att det kan vara kallt eller varmt eller lite andra saker. Men senaste siffran här, det är mars. Möjligtvis lite påverkat av påsken kanske, men det försöker man ju som rensa för. Men då är vi nästan tillbaka till det vi var. Så att jag tror sammantaget, det är klart det är inte någon fantastisk marknad, men konsumenterna tror jag visar sig att vara betydligt mer stryktåliga än man skulle kunna tro. Både här i Sverige tycker jag och även i USA har faktiskt konsumtionen varit helt okej om man tittar på utfallssiffror. Och hur mäter man volymen? Ja, man tar bort inflationen helt enkelt. Saker. Mängden saker. Ja, exakt. Ja. Det finns säkert en väldigt gedigen metodik hos SCB där tror jag. Men vi har ju fått se lägre bolåneräntor i takt med att Riksbanken har sänkt sina räntor. Och då märker man ju faktiskt att en del har ju gått till konsumtion och inte bara till resor eller konserter. Det känns ju ändå, jag ska inte bråka för mycket, men det känns ju ändå som att vi är en bra bit ifrån stämningsläget vi var inne i efter pandemin. Men nu är inte den grafen med, men titta på KI-barometern, hur var detaljhandlarnas humör? Det är högst av alla. Det tror man inte. Fascinerande. Men konsumenter är deppiga, men de konsumerar ändå. Det är intressant. Men det är lite kul ändå, för det är ganska mycket färre butiker. Jag tycker jag köpt några kläder, Lotta. Vad sa du? Har du köpt några kläder nu här? Ja, det har jag. Ja, du ser. På internet. Men vad ska jag göra med det här? Det innebär att jag borde köpa fler detaljhandelsaktier om jag ju tror att vi ändå är tillbaka på tidigare nivåer. Jag tänker så här att privat konsumtion, detaljhandel, det är som 50, 60, 70% i varje ekonomi runt om i hela världen, ungefär så. Jättestort sådär. Har man ett bra koncept så kan man nog växa alldeles oavsett hur konjunkturen ser ut. Se Inditex exempelvis har vuxit betydligt bättre än H&M trots att de verkar på samma marknad, lite förenklat. Så att jag tror alltid det handlar om att man pratar om konsument, det handlar om att jag tror att trenden kommer nog vara bättre än man befarar. Men det gäller fortsatt att välja rätt aktier. Det är superviktigt. Men sedan så kan man ju också se på det så att liksom att konsumenten är mer positiv. Alla bostadsutvecklare har ju märkt ett ökat intresse för nya projekt också. Och det sätts ju igång fler och fler nya bostadsprojekt med ganska god efterfrågan och ganska goda säljstarter också. Så att det känns ju ändå som att konsumenten är på väg på lite fler plan än bara inom detaljhandeln. Men för där har väl också både Instalco och Bravida rapporterat bra och där anar man ju en bättre konjunktur också. Precis. Veidekke nya idag, va? Men det är ju mycket mer infrastruktur. De har sålt sin bostadsverksamhet. Här har vi ju JM, Instalco och Bravida på 3 års sikt.
Ja, men det är klart att JM har ju inte någon fantastisk marknad just nu, så här, men relativt hur det såg ut tidigare under 2025 så har ju det här året börjat bättre och de guidar betydligt mer försäljning i år och mer säljstart om jag minns rätt. Och sen Bravida och Instalco, det är ju som en bred exponering mot vad som händer i som är renoveringsmarknaden, infrastrukturprojekt och så vidare. Så att, och båda bolagen är ju mer optimistiska nu än de varit tidigare. Så att de ser ju också både utfall och i orderböcker att det har skett någonting. Å andra sidan, om man kastar in Lindab i mixen så pratar ju de om att det fortfarande är jättetufft. Det gör de. Men där är det ju framförallt utanför Sverige som det är väldigt tufft för. Jag tror det var Rumänien som de lyfte fram som extra svag marknad det här året. Regeringskris och dåligt väder, där har du mixat två. Ja. Ja, nej, men deras stora ben går ju bättre än lilla Profile System. Så jag tänker att det kanske framförallt är där. Ja, men det är ju mycket spännande. Vi har några makrografer kvar, va? Ja, absolut. Och jag tänkte att vi också skulle kasta in Riksbanken i den här mixen. Ja, men de gör ju inte sitt jobb för att bättra på konsumenten utan de låter räntan ligga oförändrad på 1,75%. De skriver att det är svårt nu med makrooro ute i världen. Samtidigt har vi ju kommit in... Alltså, vi har ju haft överraskande lågt inflationstryck och vi pratade lite innan sändningen att matmomsen sänkningen fick fullt genomslag och det känns som att både kaffet och vad var det mer? Bregott. Har blivit billigare. Kakaopriserna har ju fallit nästan. Allt som är gott. Nej, men det är väl 2 månader i rad som utfallet har varit mycket lägre än förväntansbilden. Du kan alltid kolla på juicepriserna också. Ja. Jag vet inte hur det är. Jo, men det är också Brämhults juice. Det får man prata varumärken där sen. Absolut. Ja. 2 stycken får man köpa i min butik och snittpriset har gått ner ganska mycket. Så att allt stiger inte. Det som jag tror stiger i pris, det är mer nötkött. Men rött kött ska man ju inte äta så mycket så det kanske inte drabbar. Och det har ju en annan förklaring också i att det finns mycket mindre rött kött eller nötkött. Tråkigt för amerikanerna som får betala mer för sina burgare. Det var Riksbanken, det Norges Bank höjde. Det är annorlunda där för de har olja. Mycket vd-rotation vill jag nämna kort också. Laurinda Pang lämnar Sinch och Balcos vd trillar av balkongen, höll jag på att säga, lämnar det bolaget som haft det jobbigt. Får hoppas att det vänder för den bygg- och borelaterade aktien. Det skulle du kunna göra. Om JM går bra borde ju Balco någon gång gynnas av samma trend. Absolut. Jag tror att i det fallet så är väl en viktig kund, om man nu minns rätt, är bostadsrättsföreningar. Det är typiskt de som ska renovera balkongen eller sätta nya eller glasa in dem. Och givet ändå att många bostadsrättsföreningar fick det jobbigt när räntan gick upp först, så har de nog inte varit sugna på att snabbt komma med balkongrenoveringsprojekt. Så att de ligger nog ganska sent, ska jag säga, i en byggåterhämtning. Kanske vänder snart. De har väl också lite balansräkning. Ja, det har de definitivt. Ja. Eller ansträngd balansräkning. Ska vi nämna Maersk också? Utanför Sverige så har de också rapporterat backar 5% trots då en rapport som var bättre än väntat. VD säger att de högre oljepriserna kommer flyttas över till kunderna, samtidigt så påverkas man också av högre försäkringskostnader då givet det som händer i Iran och runt Hormuzsundet. Jag tror att vi har en konjunkturbild som visar på resiliens trots allt som händer i Hormuzsundet. Jag vet inte hur mycket vi hinner med av vårt makrobatteri. Men det här ser ju bra ut, rakt upp trots oro. Samma som börsen. Ja, men det kan man ju fundera kring. Det här utfallet är ju april också dessutom. Det är ett sån här världsindex som man buntar upp. Ni har säkert visat det där tidigare någon gång då. Men jag tänker så här att det finns ett antal superheta områden. Det handlar om ökad elproduktion. Det handlar om att bygga ut kraftnät. Det handlar om att bli mer och även förnyelsebar energi. Det handlar om att man ska bygga datacenter för AI kräver väldigt mycket. Allt det där påverkas ju inte utav det som händer i Mellanöstern, snarare kanske tvärtom. Det blir en ytterligare drivkraft att bli lite mer självförsörjande på el och så vidare. Och det är så pass stora sektorer så att det påverkar många börsbolags vinster och det påverkar uppenbarligen också hela världskonjunkturen vad gäller industrin.
Så att det tror jag är det här lite, man tycker ibland att nu att det varit förvånansvärt tycker jag, bra rapporter i USA, även här i Europa lite bättre och sådär. Och jag har inte sett några rapporter där man tydligt säger att vi ser tydliga effekter utav de här effekterna från Mellanöstern, utan det är snarare så att det har varit lite leder nog till lite upprevideringar snarare än nedrevideringar, vilket är tempo. Så att jag tror att det är det här som ligger bakom, att det är många sektorer som faktiskt går på högvarv. Jag kan tänka mig också att en del av industrikonjunkturen beror på alla försvarsinvesteringar Ja, också. För det det är glömde de som jag. ska producera alla grejer Självklart. som ska Ja. användas inom försvaret. Så är det. Men vi ska välja konsumentaktier med omsorg baserat på det vi pratar om. Är det något annat ni tycker att, baserat på rapporterna som man ska titta extra på nu? Nej, men en sak som jag har tänkt på det är att nu vet man ju, det är ju alltid så lätt att spekulera i valuta och man vet ju aldrig vad som kommer hända med dollarn och euron och svenska kronan och så. Men om det fortsätter så här så börjar ju faktiskt valutajämförelserna blir lite enklare nu från Q2 och framåt. För det var ju fortfarande ganska många bolag som hade vinstnedrevideringar på grund av valuta. Eller att det påverkade Nästan värre än vädret. Ja, i en del fall är det nog faktiskt så. Och sedan så har vi ju snackat om någon gång att man hörde inte att man klagade på valutan när svenska kronan försvagades under lång tid. Men nu har det varit en ganska kraftig förstärkning på kort tid. Så att då får det liksom lite mer genomslag. Men det kanske man inte behöver läsa så mycket om i Q2-rapporterna, just den valutaeffekten. Möjligen skulle man kunna invända att ingen bryr sig om valuta. Här ser vi... Ja, men vad talar för att dollarn ska fortsätta försvagas, undrar jag? Ja, det här är en liten kulgraf, men man tittar så här. Det här är dollarn mot euron och över tid finns ingen trend alls. Däremot så rör den sig i cykler. Förr kan man säga att var 7:e år, så en 7-årscykel, en typisk en dollarcykel. Men nu lurades den senaste var faktiskt 13 år med en ständig förstärkning. Sen vände det här för ett par år sedan och sen dess har dollarn då försvagas mot euro. Jag tror att om man ska vara lite fundamental så kan man ju konstatera att USA har ju ett konkurrenskraftsproblem. Allting är mycket dyrare att tillverka och så vidare. Medan det är mer konkurrenskraft helt enkelt. Så ur ett fundamental synvinkel och också en ekonomi som är lite bättre balans i Europa skulle det tala för att euron skulle fortsätta stärkas, skulle jag säga. Så att, och sen också det här historiska mönstret. Så att om jag skulle betta lite längre fram så kommer vi ha en period till med en kraftig, eller inte kraftig, men en dollarförsvagning. Det skulle vara högst rimligt. Skuldsättningen i USA pekar ju Absolut. på det också. Nej, men, och jag tänker att det här också knyter an till det som du var inne på. Ja, men då blir det ju jobbigt för bolagen igen. De får revidera ner prognoserna på grund av valuta är ju aldrig... Men sen har vi då att Sveriges största handelspartner, det är väl Norge. Va? Där har ju valutan stärkts ganska mycket. Så där får vi lite medvind då. Ja, men det är sant. Ja, du ser. Ja. Man får ge och ta lite i det här jobbet. Ja. Och alla blir vinnare när man tittar på börslunch. Det är väl en slutsats vi kan dra. Det här var väldigt trevligt tycker jag. Imorgon är det fredag, då kör vi börslunch igen 11:45. Ingen extra tidig morgonsändning va? 8:55 på morgonen. Börsfrukost precis som vanligt. Underbart, tack för oss, vi ses. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.